Jag har haft en bra workshop där borta. Alltså jag har ju tjuvsuttit lite här inne också får jag känna. Ja. Men det har alltid varit väldigt spännande att sticka ut hit och kika hur det går. Och jag är jättespänd på vad de ska visa upp för jag har märkt att de har gjort det här på riktigt. Det har varit argumentation och diskussion här inne i sista sekund om hur det ska läggas upp och vad man tycker och hur koncepten ska se ut. Vad har svårigheterna varit för förlagen där ute? Oj, det tror jag kanske du ska fråga dem. Men jag tror att jag vet att SVT hade ett problem med att eller en utmaning, det kanske de ska prata mer om, men att de i framtiden ser att de ska inte skapa små koncept utan ni ska skapa koncepten åt dem. Och att de nu ändå ska skapa ett koncept här. Men vi får se hur de löser det. Ja, Sydsvenskan hade en diskussion här precis när jag gick in om vilken plattform den här lösningen skulle vara på och vad det fanns för komplikationer kring detta. Mm. Good Old, de har väl mest haft problem med gitarrsträngarna eller något sånt där. Tror jag. Så de har haft där inne. Har det varit några skillnader? Det är tre rätt olika företag i alla fall. Mm. Har det varit några skillnader som du ser mellan typerna i laget där? Vad de tänker, hur de tänker? Jag tycker att man kan sett att processen, i alla fall vad man har sett anteckningsmässigt, har varit rätt olika. Mm. Kan du kort beskriva? Alltså jag måste erkänna att jag vet inte om jag vet tillräckligt mycket. Jag har liksom inte gått in och studerat noggrant nog för att säga vad skillnaden var. Det hade varit intressant. Ja. Det, vad är det som ska hända nu, Jonas? Nu är det ju så här att nu ska ju de här koncepten presenteras. Alltså hur ser de bästa realtidskoncepten inom utbildningsområdet ut 2013? Och det var ju någonting som vi tyckte alla de här tre företagen hade liksom en ingång till. Och de ska få presentera max 5 minuter per koncept. Och ni här ute ska sen få bedöma då vilket som var det bästa konceptet. Och ni ska ha 3 riktlinjer med er. 3 områden som ni ska fokusera över. Kriterier som ni ska bedöma de här utifrån. Det första är att det ska vara innovationshöjd. Det ska vara nytänkande. Det andra är att det ska vara i linje med företagets varumärke. Det ska liksom kännas trovärdigt att det är SVT som gör det här eller Sydsvenskan eller Goodall. Och den sista är att det ska kunna ha en stor effekt på just utbildningsområdet. Så det är inga dåliga kriterier att leva upp till. Det ska ju bli extremt spännande att lyssna på det här, eller hur? Alla är fortfarande lite yoga dimmorna där. Och då börjar jag prata ännu högre sen ni vaknar. Jag tror faktiskt att först ut på scen blir ingen mindre än Good Old. Så välkomna ner och ge dem en stor applåd. Ett team som alltså haft bongotrummor och gitarrer där inne. Även om det har varit en så här psykning mot de andra lagen. Jag har också sett att eller jag har på något sätt utnämnt dem till att gjort fina teckningar hittills. Tack så. Tycker det var mycket, mycket fina teckningar ni har gjort. Och sen var ni ju laget med R på slutet i allting. Se om det blir det här nu i slutpresentationen också. Jag tror att det ska vara så. Ja, så att om ni tar en mikrofon och en pekpinne där så varsågoda, Good Old. Om du har ett äpple vill du dela det med mig i en äppelmelodi. Eller vill du ha det goda äpplet för dig själv och inte få någon melodi. Dela med sig eller snåla, en vanlig fråga får man tåla. Om du har ett äpple vill du dela det med mig eller tar du hela själv. Om du räcker jättebra förklarar du för mig, du som är så jätteklok. Eller håller du för handen så att ingen ska få se hur långt du kommit i din bok. Dela med sig eller snåla, en vanlig fråga får man tåla. Du som räknar jättebra förklarar du för mig, eller håller du för handen. Jag klarar mig. Hallå. Hej. Hej.
Vi har kommit till ett gäng insikter om detta med utbildning och lärande och realtid. Och någonting som slog mig nu innan, där, precis innan vi kom, är att realtid är jättelångsamt. En minut är verkligen en minut. Det är verkligen en minut. Men, så vi får passa på. Precis. Vi har bara fem. Vi har bara fem. Och en och halv du har en fusklapp med dig. Fusklapp. Realtid, eller mer rätt sagt minskande av ledtid, som vi någonstans har kommit fram till att det handlar om. Det gör att faktakunskaper förlorar sin betydelse. Kunskapen finns istället i nätverken. Och det är lite det som vi har byggt vår tanke på, att man behöver inte lära sig så jäkla mycket nu. Faktiskt. I alla fall inte den här faktainmatningen som man spenderar flera år av i skolan, utan man kan lita lite grann på sitt nätverk. Så då frågan, hur tampas vi med det här? Givetvis har vi ett problem som vi får göra någonting åt. Vi kommer komma tillbaka till det här sen. Men vad är då problemet? Jo, det är alltså, hur ska vi egentligen göra kunskap? Hur ska vi kunna distribuera kunskap? Hur ska vi kunna få människor att engagera sig i aktiviteter som leder till kunskap? Det kräver ett nätverk, om nu kunskapen ligger i nätverket. Precis. Det handlar ju, som sången var, att dela med sig. Som Emilia sjöng så fint. Ja. Så då frågan, hur hittar vi egentligen ett relevant nätverk för att skapa kunskap? Vår lösning på det här heter Credder. Och Credder.com, eller Credder åtminstone, det handlar om, det är en tjänst som går ut på att vi ska låta medlemmarna i ett nätverk ge varandra cred efter vad de gör. Det är alltså egentligen inte något eget nätverk, utan ska ligga som ett lager på alla befintliga sociala nätverk som vi har. Ja. Och det går alltså ut på att vi helt enkelt, vi taggar våra nätverk. Det är inte så att vi presenterar oss själva, utan vi blir taggade. Och vi taggar också då våra relationer. Relationer till andra människor. Och ja, ja. Jag kanske tycker då att Martin är en duktig doktor. Kan jag skriva det som en tagg på Martin? Men när jag sitter ute på en bar och skryter om att jag är en duktig doktor, så krävs det också att andra människor har på sätt och vis verifierat mig som en duktig doktor. Det vill säga att det helt enkelt har att göra med ett sätt att sortera informationen, och det är överflöd av information som finns. Och lotsa i varandras nätverk. Exakt. Så att man hittar rätt. Så på det sättet så menar vi att den här, alltså genom att tagga utifrån en minut kvar så kan vi också skapa kunskap. Okej, vi har då också ett system som är peer-reviewed där vi på så sätt kan säkerställa kvaliteten. Ska vi gå vidare sen? Ja, vi får visa tjänsten. Det vi har, det är nät. Okej, Anders Mild nu, som ett exempel. Det här är Anders. Och vad är då Anders? Anders är journalist och han är surdegsbrödsbagare. Han har här blivit taggad av sitt nätverk, där vi ser i den grafiska framställningen här, vad ser vi där? Jag vill säga att han är mer journalist än bagare. Exakt. Vi ser också att han är mediestrateg och att han är musiker. Men genom vanliga taggar så får vi bara den första informationen, att Anders är journalist, bagare, mediestrateg och musiker. Men genom den här grafiska framställningen så får vi också ett slags information om i vilken mån han faktiskt är detta. Och så kan man credda honom. Jag tycker han är jättebra. Jag hade gärna klickat på den knappen. Ja. Tack. Tack. Nu ska vi se, där var jag på igen, ja. Tack så mycket, good old. Ni får gärna stå här när jag väntas. Kanske kommer med frågor sen. Men nu fortsätter vi pitchandet i rask fart. Och jag tror att nästa lag ut skulle kunna bli Sydsvenskan. Varsågod och kom ner. Ge dem en stor applåd. Ja, som sagt, jag tror att ni fick höra monsterrösten här i första avsnittet, även om det var lite teknikproblem. Han kommer ju gåendes här då, Daniel. Och så har vi resten av gänget här med in på scen. Ska vi få den att funka? Försäkra mig.
Medan vi får tekniken att funka. Daniel, kan du svara på den frågan som jag fick förut? Hur var processen? Den var bra fram tills jag hotade dig. Ja, okej, vad hände sen? Jag ber om ursäkt för jag har fått många, många uncredders på grund av det. Det var ju snällt på något vis. Det har varit väldigt, väldigt kreativt och väldigt roligt. Vi trodde alla att vi skulle stå här uppe och säga att vi hade problem med tekniken dock, eftersom det var någonting som vi tänkte var att the moving images skulle funka. Ja. Men jag tror att de är... Jag tror inte det är något problem. Den är vi redo? Okej, vi har inte Def Leppard. Då får vi köra det utan Def Leppard. Okej, är ni redo? Så varsågoda. Tack. In a time where news are all about people facing challenges, we let people challenge the news. Bringing knowledge to kids. And kids to knowledge. It's a chase for the greatest stories. And a story about the greatest chase. We bring you News Quest. News Quest är ett koncept och en programidé och en produkt. Det är därför vi var tvungna att vara väldigt försiktiga när det gäller informationen tidigare, men nu får vi se det som en form av shareware här inne helt enkelt, och lycka till. Det har också ett produktnamn och det kommer här, World of Word, eller Wordcraft. Ursäkta. Tanken med News Quest är helt enkelt att skapa ett spel. Vi kom in på spelet därför att vi tyckte att vi behövde jobba med frågan om vad som motiverar kids till att lära sig saker. Och att vi hade mycket att lära av spelvärlden när det gäller att förklara motivation. Och därför så drog vi in Martin Wallfitz i vårt bås och han förklarade hur hela på 2 minuter hur World of Warcraft fungerar. Att det är, finns 2 sidor, den ena är collaborative och den andra är competitive. Så vi tog bort den competitive sidan, den som handlar om att döda folk, så tog vi fram den sidan som handlar om att hjälpa varandra till bättre kunskap. Och då kom vi på att The Quest som det här bygger på har väldigt mycket gemensamt när det gäller journalistik och The Quest. Sökandet efter kunskap, sökandet efter information, sökandet efter fakta. Ta reda på vad som egentligen helt. Ringa källor, få tips, granska nyheter, värdera dem och gå vidare och fördjupa storyn. Kan man, Kinga, kan du säga någonting om hur vi ska genomföra det här? Eller vi kan börja säga så här, News Quest bygger på att vi har en klass i Malmö. Det kan vara klass 8B på Limhamnsskolan som möter klass 8B på Rosengårdsskolan. Tävlandet i klass mot klass handlar om att man, när man sen vinner i Malmö, så kan man möta stad mot stad så att det blir en klasskamp. Det är viktigt, vad som är payoffen att vara med i det här är att man får cred för sin klass. Att man gör detta i realtid så att man, folk känner att de är ens förkämpe. Och att det här också filmas samtidigt på realtid på sydsvenskan.se. Så här funkar News Quest, Kinga. Är den här på? Så här såg vår sajt ut för ett par timmar sedan i alla fall. Toppnyheten, Reinfeldt kritiserar Malmö Moderater. Om man plockar ner den så finns det ett gäng frågor som man kan ställa om den här nyheten. Som är exempelvis vilka parter finns i själva nyheten. Är det disco eller? Det finns Malmö Moderater, det finns Stormoderater och det finns ensamkommande flyktingbarn och det finns folk som bor i Malmö. Mm. Om allt detta kan man ta reda på vad... alltså, dels så kan man ju ta reda på i det som står i den här texten överhuvudtaget sant. Vilka är argumenten? Vilka är källorna? Är det några parter som inte har kommit till tals? Går att ta reda på någonting från dem. Varför vill... Mycket av det här bör ju självklart stå i själva artikeln. Men ofta gör det ju inte det eftersom artiklarna börjar på en kunskapsnivå som är en bit fram från där skoleleverna kanske är, vilket också gör att de kanske inte intresserar sig för nyheterna därför att de hamnar över huvudet på dem. Men här kan man till exempel både
ta reda på mer fakta kring själva nyheten. Ja, hur mycket kostar det då för kommunen? De säger att de inte har råd, stämmer det? Man kan också ta reda på varför kommer det ungdomar till Malmö från Afghanistan. Vad händer i Afghanistan till exempel? 30 sekunder kvar. Någon i klassen kanske känner någon som bor i Afghanistan som kan berätta hur det är där. Eller det kanske går att hitta någon online. Och allt det här sker till exempel på Facebook. Eller som Sara, du hade idén att man kunde göra det som en virtuell World of Warcraft. Där man gör ett virtuellt Malmö till exempel. Där man i förväg med läraren eller journalisten som spelledare gör olika frågor. Men det viktiga är att när man har kommit till en bit i historien och fått reda på bakgrunden, att liksom svara på alla de här frågorna. Man kanske har skickat ut folk i Malmö för att ta reda på information. Så kommer ju den journalistiska frågan, hur går vi vidare? Och den ställer vi på redaktionen, hur går vi vidare? Men den viktiga frågan är ju här vad eleverna kommer fram till. Vad vill de veta mer kring den här nyheten som, när de har tagit reda på allt det här som finns runt omkring? Det är där de skickar den frågan vidare till oss. Och de kan också berätta för oss vad de har kommit fram till. NewsQuest bygger på att den som har förstått mest av en nyhet vinner. Det är alltså jättebra för dig och din klass hur smart den är. Och när man har vunnit då får man också poäng i form av 1, 2, 3, 4 eller 5 Jan Björklundar. NewsQuest! It's all about motivation. Tack så mycket. Stor applåd. Ja, hårdrockstema, det var ju lite spännande också tycker jag. Den där tror jag kommer diskuteras mycket om här sen på efterminglet. Vi kanske får höra mer om den där rösten också efter några öl, vet man aldrig. Då är det givetvis dags för laget som sist men inte minst kommer upp på scen, nämligen SVT! Emma hänför här, eller leder gruppen ner genom trappen. Och som sagt, klass 8B står det. Jag vet inte om det var något sätt att på något sätt knycka lite idéer där från klass 9A. Men nej, ni är vana med det. Okej. Jag tyckte det var lite intressant att höra. Kan ni svara på samma fråga som jag ställde förut? Hur gick processen? Upp och ner, fram och tillbaka, man kan säga. Vad var det som var upp och vad var det som var ner? Vi tog några steg framåt, sen körde vi fast och sen kom vi framåt igen. Och sen blev vi inte osams men oense. Och sen ställer du frågan, jag förstår inte, och siktar allting åt pipan. Ja, var det en ledande fråga? Ja, jo. Jag plötsligt kände att jag inte hängde med. Men det har vi löst. Nu hänger vi med. Nu är alla införstådda med allting här. Ja. Tekniken är snart på gång. Vad var det intressantaste inputen ni fick via Twitterflöden eller var folk som knackar på och så där då? Vi fick mest glada tillrop och en del förvånade utrop tror jag när vi hade våra mellanstationer. Vad var det som var förvånande? Att allt vårt är ditt. Eller så. Vi kommer till det. Okej, nu verkar det som att allting är klart. Då säger jag varsågod och spännande att se SVTs presentation. Tack Jonas. Ja, rörliga bilder ska vi inte glömma idag. Rörliga bilder är det som idag har högst trovärdighet. Vi tror nämligen bäst på det vi ser. Vi tror mer på det än text och ljud. Och vi vill fortsätta vara en källa till kunskap genom att berätta starka historier som väcker engagemang. Så lär vi oss bäst saker. Så, nu blir SVTs material ditt. För det är ju faktiskt ditt. Det är ju du som betalar tv-licens. Och vi kommer också tillgängliggöra det. Därför att bara öppna arkivet skulle inte räcka att sprida materialet. Rånar den lite. Då är det så här att för att det ska bli riktigt tillgängligt så innebär det att vi kan inte skapa alla applikationer, utan det som tanken då i det här är att vi lastar upp allting vi har, allt vi har arkiverat i form av bilder, videoinslag, reportage, källmaterial, inte allt givetvis, men textmaterial som vi har enorma mängder av. Och gör det tillgängligt i form av att vi tillverkar ett API
som man kan använda för att liksom skapa sin egen tjänst utifrån vårt innehåll. Vilket innebär att det kommer bli olika skärningar, eller en del kommer specialisera sig på musik som SVT har producerat och kanske skapa tjänster utifrån ska man säga, vårt musikkluster då, eller musikinnehåll via API. Då. Och det, tanken är då att det inte bara ska vara enkelriktat att man kan hämta, utan man kan även stoppa in material. Så till exempel skulle det kunna vara så att så att vi har någon form av, jag vet inte om ni har sett det här Aktuellt, vad heter det? Öppen redaktion på Aktuellt. Att man skulle ha en liknande tanke, men där man kunde följa med ända från början när reportage skapades och kanske ha input också och kanske granska och så. Det passar kanske inte på allt, men på mycket. Så att det här API skulle vara tvåriktat då verkligen. Är tanken. Man kan snabbt säga att den enkla lösningen här idag är ju att vår ledstjärna är samskapande i realtid. Vi tror inte att vi på något sätt äger tjänster och ni använder tjänsterna där vi är, utan vi tror att ni vill använda vårt material där ni vill vara. Och däremot så kanske vi behöver själva lansera det här på ett bra sätt. Och då tänker vi återigen använda en stark berättelse till ett realtidskoncept. Och det är klass 1A Open. Och tänker att vi nu i 9 år följer en klass, om vi bortser från det jobbiga för den klassen, så följer vi undervisningen i realtid. Och detta ger då möjlighet att bidra rakt in i undervisningen, och det ger också möjlighet att ta saker från den undervisningen som den här klassen får. Och givetvis är det Fredrik Lindström som är där och berättar om till exempel Gotlands historia eller så. Och det kan du sen använda och sätta i din egen kontext. Skolvärlden i Sverige kommer alltså att få ge och ta av licensbetalarnas och vårt material, och med det rörliga som berör. Och det är faktiskt det rörliga materialet som väcker känslor och det vi minns. Så på så sätt så tror vi att det är vårt bästa bidrag till att göra spännande realtidskoncept tillsammans med oss och utanför SVT. Vi ser också en uppskalningsmöjlighet i detta, och den heter EBU, eftersom vi jobbar med public service i hela Europa. En mycket spännande tanke att lära känna estlänningar genom deras arkiv. Ja, så vi har då... Nu kanske jag hörs bättre. Så vi har då Credder, vi har Newsquest och vi har, ska Open man kalla det, 9A. Open 9A var nog namnet på konceptet, va? Eller Mitt i ditt var också någonstans där. Ja. Och du är ju allas vår röstningsdrottning här idag, så du får ta över härifrån. Ja, men då kan du väl vara med och räkna den här absolut. Gången, för Anders börjar bli trött i ögonen av alla mina röstningar. Absolut, gotländsk räkning blir det då, ja. Ja, och det vet man precis hur det kan bli. Föjre. vi har alltså Sydsvenskan som har gjort Newsquest. Vi har också Sveriges Television som har gjort Open 9A. Och vi har Good Old and Friends som har gjort Credder. Så nu är det dags att bestämma sig vilka var bäst och mest intressanta. Som sagt, innovationshöjd nummer 1. Trovärdighet med varumärke 2. Och nummer 3 som kriterie var ju störst effekt på utbildningsväsendet. Yes. Ja. Så, ni som tycker att Newsquest från Sydsvenskan var bäst, varsågoda och reser upp nu. Tack så mycket. Ja, jag hann räkna direkt. Vi går vidare. SVT:s Open 9A. Ni som tyckte att den var bäst, reser upp nu. Tack. Okay. Tack så mycket. Och sen har vi Credder från Good Old and Friends. Vilka tyckte att den var bäst? Varsågoda. Jag tyckte att de spelade finast musik i alla fall. Men de kom på 3:e plats tror jag vi kan säga. Ja, det tror jag. Och på 2:a plats tror jag att vi hade det förträffliga inslaget från SVT. Jajam. Men jag tror faktiskt att 1:a blev ingen mindre än... Sydsvenskans Newsquest! Hey! Thank you. Thank you so much.
Välkommen upp. Tack, tack. Och då får vi väl presentera lagmedlemmarna igen. Nu får ni ta åt er äran. Det är fascinerande att vinna en tävling i ett sånt här sällskap. Vi har Daniel Sandström, The Man with the Voice. Sara Johannesson. Andreas Ekström. Kinga Sandén. Och Benjamin Petri. Gratulerar så mycket. Vår första fråga är naturligtvis, hur känns detta? Det känns mycket bra. Jag har inte så mycket röst kvar. Det känns jättekul. Vi är jättestolta och jätteglada. Hur var det? Var det här något som var knepigt för er? Eller var det någonting så här efterhand som kom väldigt lätt? Det var som när Rolling Stones gjorde Exile on Main Street. Det var väldigt jobbigt under en viss period. Bandet var på väg att splittras, men vi bet ihop. Mycket droger. Det var godiset då. Men till slut så gav vi fan på att det här ska bli en stor hit. Och det var så vi kom upp med News Quest. Men jag måste fråga då, för att varje gång jag har varit här ute så har Kinga varit utanför boxen. Ut och sprungit här ute och snackat. Men det är för att hon tänker så bra utanför boxen. Det är så, va? Det var det jag ville kolla. Det är inte så att ni har haft splittringar i gruppen och så? Nej. Jag har ju kidnappat ganska mycket folk och frågat folk om vad de tänkte om vårt koncept och sådär. Och vi insåg ganska sent att det är ganska mycket som vi inte behöver lösa. Därför att ingen har chans att ställa följdfrågor på 5 minuter på herregud, vad kostar det här? Och ska vi göra det med lärarna? Hur mycket tid går egentligen åt att involvera dem? Eller ska vi runda dem? Det var ju något vi funderade ganska mycket på. Men, nu... men vi måste creda våra gäster. Ja, Elisabeth Nilsson och Martin Wallfisch. Tack så mycket. Och Elisabeth också. Elisabeth kvar också. Där. Wow, tack. Det var ju kul att det var alltså, en här som ändå hade skrivit en avhandling om dataspelsvärlden och undervisning just. Hade vi inte träffat på er där ute i det här, den här crowden här ute så hade det varit Here Comes Nobody. Alltså. Om vi tar det, den allvarliga biten är där. Hur stora tror du möjligheten är att göra någonting inom det här området som är på riktigt? Jag tror att vi skulle kunna göra det här ihop med SVT och Good Old. Fin tanke. Och därmed så skulle jag vilja överräcka ett pris. Ni har API:et och sången. Och priset är den här fina tavlan där det står Get Excited and Make Things, som kan vara egentligen ett motto för framtida verksamhet för oss alla kanske. Vi sätter den i centrum av Malmö på Krusegatan. Det låter bra. Varsågoda. Grattis än en mycket. Gång, Slag Sydsvenskan. Och tack så mycket alla medverkare i alla andra lag här. Väldigt roligt att få följa detta.